här nu. Nu ska ni prata. Då ser ni. Yeah!
Thank you.
もらう。
Vilken drast!
Thank you for having me.
Sesuai dengan kebijakan yang dilakukan
Spotty. Yes.
Nej. Det gick fort. Det ser ut som en tvättmanna. Jämna basket, tredje kvarten. Förlorar allting. Oh shit. Fick hela anfallet.
Fan vilken lek
sura. Ja, das ist ein Kampf, so schnell, oder?
Andrò a vedere la match.
Thank you.
Thank you.
centrarna är så orörliga och oatletiska. Det är otrevligt att se på. Det är ont i ögonen. Och det är jag. Right. Yeah, fight is a good job.
3 poäng inte mycket. Trace McGrady gjorde 13 poäng. Jag kan sätta 13 poäng så är det 3 poäng till. Ja, så får de göra. Trace McGrady. Ja. Det är en sån. 13 poäng. Ja. På 33 sekunder. Ja. Det går inte. Sätt ett straffkast så det känns bättre. Vi måste sätta ett. Yes! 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 Yes!
Thank you.